filma nu, det gör fan ingenting du tappar den, är den sönder. Hallå, tjena! Lillan, känns det bra? Vad gör du? Skriver du något testament? Var landar vi? Läggs borta där borta. I parkeringen? Nej, jag nästan det. Hur många kilometer i timmen går den här? Jag vet inte. Nej, 60. Är jag 100% fastspänd? Nej, inte 90! Kom igen nu med, det är ni nu! Nej, men den är bra. Va? Aha. Alltså de har inte släppt dem nu. Nej. Då har du inte kommit så långt. Har du spänt minus i alla fall? Nej. Vad är det, bara ut med benen eller? Nej, spring framåt. Det är bara att gå framåt. Ja. Åk nu då. Kom igen Anna. Anna, släpp nu. Kom. Det är ingen fara, gumman. Jo, det är faktiskt fara. Nej, det är ingen fara.